Ja visste jag skrynklig som ett russin. Och skäggvårtor, det har jag minst ett par dussin. En fot i graven, senil debil och döp. En fot i graven, så där föll mitt sista löp. En fot i graven, men den andra kicka din röv. Ja, du kan vara lite modigare. Bra. Tänk på den där linjen bara så att den inte blir lite för rund där. Just precis så. Ja, på bara några veckor så har du gjort ett stort framsteg, Victor. Det är att du nu lyckas hålla hela motivet innanför pappret, och det är jättebra. Så nu går vi vidare och tittar på proportioner och avstånd. Ta till exempel höftpartiet här. Så ser du, Victor? Ja. Ja, då ser du att det är en rät vinkel, inte sant? Jo. Victor, på hennes höfter. Ja. Det finns väl inga höfter på golvet? Ja, nu ser jag. Jag förstår. Jag ser så. Ulrika, orkar du lite till? Ja, visst. Bra. Då gör du ett nytt försök. Ja, men varför har du plockat sönder bilmotorn? Hur ska jag då komma hem? Va? Ja, men pappa, du kan inte montera in luftkonditionering själv. Nej. Den där tillhör frysen. Men låt bilen stå, det dör ju tillräckligt många i trafiken. Är det några problem? Ja, min pappa. Jag bor hos honom efter senaste skilsmässan. Han är lite envis. Eller han har nog svårt att acceptera sin ålder, tror jag. Ja, jag förstår. Du kanske vill åka med min bil? Det var skönt att bli av med den här gamla snuffliga mattan. Det var skönt. Jätteskönt. Ja, tack så mycket, Alf. Det är bussigt av dig. Men Victor, de har ju ingenting gjort. Inte. Nej. En, så är det diskbråk, eller så skyller han på sin dammallergi. Vad tråkigt. Vad händer nu då? Titta. Aj. Titta, en sticka. Aj, stackars lilla chef. Ja, men jag ska hjälpa dig att få ut den lilla rackan. Så. Så. Men vad håller ni på med? Jag sa ju att jag skulle hjälpa till med det där, bara jag blir bra i ryggen. Ja, men nu när Alf var så snäll och hjälpte mig istället då. Just det. Nej, nu ska jag väl bege mig hemåt. Antar jag. Ja. Adjö, herr Meldrum. Tack för idag, Alf. Vi ses väl imorgon, hoppas jag. Ja, tack för idag, Alf. Tack, det var så lite smärtskar. Alf och jag är med i samma Amnesty-grupp om du undrar. Vad är det här för glassar? Det är väl inga glassare. Här är en skattkista. Här är någon solro, visselpipa, tuggummipinne, tatuering. Snacka om att man lär ungarna leka med maten. Här kommer bli en kulturellt förvirrad generation. Hur var det ikväll då? Verkar jag vara en obotlig optimist? Om jag fortfarande hoppas på att den här telefonen ska vara lagad, eller låter den fortfarande som en kastrerad hamster? Hallå, ja? Hallå? Jag undrade bara hur ni hade det på teckningskursen ikväll. 7 dagar har vi väntat på att den här... Hörde jag för mig själv här, eller? Ja, nej, det var trevligt. Bra. Vad ritade ni kväll då? Stilleben heter det. Är det kroki, sa de.
Ja, ja, åt det hållet någonting. Ja, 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 det var det, ja. Oj, ja, men det är ju förtjusande. Fint. Tycker du det? Ja, bysten. Bysten här har du verkligen fått med in i minsta detalj. Det var ju lite svårt att undvika kanske. Men jag borde väl ha bett henne ta av dem och hänga dem på kroken där hon hänger handväskan. Nej, men du kunde väl ha täckt över dem i någon liten kofta eller någonting. Men vad är det då för mening med en nakenstudie? Ja, det undrar jag också. Men nu förstår jag ju mycket väl vad det är som lockar på måndagskvällarna. Kombinerad TBV-kurs och strippklubb. Jag förstår också varför du är så sen. Det är väl svårt att slita sig från sådana där orger. Att jag är sen har ingenting med det att göra. Jag körde en kamrat hem faktiskt. Om det är tillåtet. Vem då? Vem? Vem då? Ja, nu heter Ulrika. Ja, och vem är det? Det är... på sätt och vis... hon. Har den där nakna kvinnan suttit i vår bil? Hon var ju inte naken då. Alltså, den här nakna kvinnan har suttit på min plats i vår bil. Nej, men självklart inte. Jag surrade ju fast henne på taket. Ja, hon verkar ju van vid det, men gud vad folk glodde. Nej, men det är väl klart att hon får åka i vår bil. Hon var inte naken då. Hon har faktiskt kläder på sig vid högtidliga tillfällen. Det är våra naken. Händelsevis säger inte det. Därför att hon är konstnär. Men hon tjänar extra pengar som modell. Väldigt vad du är välinformerad. Ni har kommit varandra väldigt nära tydligen. När ska ni ses igen? Va? Varför frågar du det? Nej, det är inte sant. Ska ni ses igen? Ja, hon pratade löst om att vi skulle ses imorgon för att jag skulle hjälpa henne med en sak. Hjälpa henne med en sak? Ja. Jag skulle få betalt för det här. Det är som ett jobb för mig. Ja, det kan du väl unna mig och få göra några små egna ören och få ett litet jobb genom att hjälpa till med någonting. Vad då för jobb? Jag skulle hjälpa henne att bärflytta någonting som jag ska bära. Ja, och städa lite. Men jag tycker att min rygg har blivit bättre. Peppar, peppar. Ska du verkligen gå ut med den där Alf ikväll? Ja. Ja, men... ballett! Att se så där löjlig ut och dessutom gilla ballett, är inte det lite väl mycket? Du har haft det minsta. Estetiskt sinne så hade du kunnat dela den här upplevelsen med mig. Vadå, estetiskt sinne? Har du undgått lilla fru Meldrum? Att jag tecknar. Ja, min lärare anser att jag är både naturbegåvad och en känslig person. Mm. Vissa gillar ju snusk. Snusk? Ska den säga som gillar att titta på karar i så tajta trikåer så vartenda hårstrå syns genom tyget? Ja, jag kanske skulle börja med som i sådana. Ja. Va? Inte vet jag. Men du kan ju passa på att fråga Ulrika när du ska dit och hjälpa henne. Snälla Kerstin. Jag har för en gångs skull chans att tjäna lite extra pengar. Ja, men hur går det med mattan då? Ja, det var ju verkligen den information jag efterfrågade. Ja, var ute igår så jävla kul alltså. Världsklass. Det blev sent, jag har fan inte sovit en blund. Men om du går ut där och lägger mattan i trappen så kan du sova sen. Och så gör du mattan i sovrummet imorgon.
Är du som ritar? Jag satt och kollade lite innan. Ja. Alltså, kollade lite innan? Arbetar du inte? Inte på rasten. Nej. Det här är riktigt bra. Ja. Tycker du det? Ja, den ser verkligen läbbig ut. Vilken då? Grävlingen. Det där är ett självporträtt. Där, lägg av. Grävlingar kan för fan inte rita. Av mig. Jag har ritat av mig själv där. Vad fan? Då tror jag mer på att grävlingar kan rita. Men vad är det? Vad håller du? Gå och sköt dig. Rasten är slut nu. Gå och lägg mattan. Alltså, nej, andra hållet. Va? Andra hållet. Alltså. Är det tungt? Nej, nej. Alltså. Vad bra. Det går jättebra det här. Såja. Åh, vad bra. Ja. Här ska då alla pappas saker in. Ja. Han vet om att... Vadå? Ja, att han ska byta rum och så. Ja. Han tycker det är toppen. Jaha. Det är mycket svårare att gå vilse och tappa bort sina saker om man inte har det så stort omkring sig. Nej. Ja. Jättebra, Viktor. Du kan väl ta det sista så går jag bara och hämtar ut lite pengar till dig. Så ses vi sen. Hej då. Alltså, ska lampan inte flyttas? Du är tillbaka. Du ger det inte du. Ja, det är Ulrika. Har vi... Nej, men... Va? Att du har bara mage att komma hit. Va? Var det du inbillade att, att hon skulle vilja ha tillbaka dig? Va? Nej, men det måste ju vara en missförstånd här. Min misstag är fullständigt. Jag är inte hennes man. Jag är någon annan. Hallå, jag är någon annan. Viktor heter jag. Jag heter Viktor Meldrov. Oh, herregud. Förlåt mig. Jag trodde ni var Ulrikas för detta man. Vad har jag gjort? Nej, men det är en missuppfattning. Ulrika bad mig flytta de här möblerna. Jag minns. Ja. Vad är det som händer när man börjar bli gammal? Ja. Jag ber tusen gånger om ursäkt. Det är ingen skada skedd. Det kan hända vem som helst. Det kan till och med hända mig själv ibland. Just precis. Tror jag är helt tappad bakom en vagn. Viktor Muldrov. Hallå! Ja, visst. Underbart. Ja, jag älskar ballet. Jag är så glad att du tog med mig. Jaså? Ja. Tack. Ja, med dig kan jag göra allt möjligt som jag inte kan göra med Viktor. Vad säger Viktor då? Ja, han är nog bara glad för mig. Efter 37 år så kan man inte göra allting tillsammans. Nej, det är inte så konstigt om man vill pröva någonting annat, lite nytt. Nej, det finns så mycket, förstår du, som jag vill göra och som Viktor inte orkar eller vill. Ja, det tar vi en annan gång. Tack för idag. Hej, hej. Och kör försiktigt. Finns det en toalett? En toalett? Ja, rakt fram. Och så tar du vänster. Tack snälla du för hjälpen. Tack. Jag antar att du inte har någon möjlighet att hjälpa mig med en grej till på fredag. Nej, det är nog lite knivigt, ärligt talat. Ja, jag förstår det. Ja, helt och hållet. Jag får försöka hitta någon annan lösning.
hur nu det ska gå till. Men sånt är ju livet. Jag får försöka klara mig på något sätt. Vad gällde saken? Hej. Hur blev det då? Va? Blev det bra? Blev och blev. Det blev inte mycket gjort. Vad menar du? Det blev inte mycket gjort. Du släppte inte iväg honom utan att han var klar? Nej, jag släppte inte iväg honom. Han är kvar. Han är kvar? Jaha, han är där uppe. Och sover. Nej, men nu har han gått och lagt sig. Ja! I våran säng. Han la inte mattan. Han la sig. Sista beställningen! Sista, exakt! Du tar två, va? Ja. Har de haft någon orge på tomten? Va? Titta här, här är ölburkar, chipspaket och... Har du sett varmvatten? Mellor? Ja, titta. Va? Hallå? Om det är Telia kundservice så får ni komma hit nu. Jo, jag tackar. Har du fått blommor? Ja, tack så jättemycket. Nej, det är inte från mig. Inte det? Nej, jag tänkte att du efter 37 år kanske tyckte att det var dags. Nej, det är inte från mig. Vem har du fått den från? Från Alf, från hans växthus. Han odlar sina egna blommor, du. Är de inte jättevackra? Dra mig på en tallpinne, man. Ja, jag förstår. Vad är det du förstår? Nej, men Kerstin, är du blind? Du träffar honom varje dag. Du märker ingenting. Märker vad då? Nej, men Kerstin, han tar det på ballett. Kör hem till porten. Skövar det läsk. Inte sant? Han hjälper dig i hemarbetet. Och nu, han skickar blommor till dig. Som han har odlat själv. Han förstår inte. Han är ju homofil. Bara för att man har estetiskt sinne. Han är mjuk och känslig. Men varför skulle han annars vilja umgås med en kvinna hela tiden? Ja, men var glad för det då. Han kommer ju hit i eftermiddag och hjälper oss att ta ner lite saker från övervåningen. Vad det är idag, det hade jag glömt. Nej, Viktor. Nej, men säg inte att du inte kan vara hemma då. Jag är lite upptagen faktiskt. Men vad då? Jag har lovat att hjälpa en kompis. Jaha, ja. Nakenmodellen. Pengar? Du får aldrig nog. Jag fattar inte varför din fru är så sur för att du kommer hit. Tror du att vi gör något konstigt här, eller? Ulrika? Mm. Jag undrar... Den här skissen som du gör till tavlan... Mm, aposteln Petrus korsfästelse. Mm. Man skulle inte kunna göra så här... Att jag stod på golvet och sträckte ut armarna och så vände man på skissen för tavlan. Nej, skulle inte fungera så då. Varför inte det? Nej, för musklernas linjer blir ju helt annorlunda då. Muskler?
Ja, jag får väl vara glad att du inte håller på med Ludvig den 16:s halshuggning. Ja, då var du hemma då, Kerstin. Ja. Jo, Alf, det är en sak som jag skulle vilja fråga dig om. Ja. Ja, jag vet inte riktigt hur jag ska säga, men tror du att, jag menar, det är väl inte helt omöjligt att man skulle kunna vara otrogen i vår ålder? Ha en älskarinna. Det är ju en väldigt känslig fråga. Vad säger du själv? Ja, jag tror ju inte att det är omöjligt. Men Alf, det är inte lite kallt här, va? Nej, men vi går in. Alf, vi går in. Ja. Ja. Jag glömde ju att berätta att här har vi det så stökigt så ja, sängen står faktiskt mitt i vardagsrummet. Hoppas att det inte gör något. Ja, ja, nej, inte alls. Jag gör ingenting var det står. Stig på du då. Tack. Och så gör du det så bekvämt som möjligt för dig, Röran. Så kommer jag sen. Snart. För inte, vi kan ju ta in hur många som helst. Hela Amnesty-gruppen kanske. Där ni kan komma fram nu. Alf har gått fram nu med hela Amnesty-gruppen. Basen, Regine. Jag är ledsen, Kerstin. Jag är så ledsen. Jag är verkligen, verkligen ledsen. Kör försiktigt nu. Som helst aning om vad det handlar om här. Ingen som helst uppfattning. Om vad? Ja, Alf. Varför han la sig i sängen? Nej, har du? Ja, inte var det för att han var trött. Nej, det menar du? Det var min kropp han var ute.
Nej. Minnet, vad? Ja, han är bisex. Viktor, tror du att hela världen vibrerar och återrår efter dig, din snuskum? Nej, är den ny? Du har ingen skam i kroppen. Var det så att du ville att jag skulle hitta det där paketet i din jackficka? Var det det? Vad då för paket? Det tomma paketet i din jackficka. Det tomma paketet, men vad då? Med ingenting, för det var tomt. För allting hade gått åt. Är det 20 frågor där? Är det mineralriket eller djurriket? Kan man använda det i köket? Ja, det skulle inte förvåna mig. Ja, men säg då vad det är, människa. Kondomer. Ett tomt paket kondomer. Har du glömt att du hade det i jackfickan? I jackfickan? Nej, nej! Vet du vad jag hittade? Under rabarben. Med de där chipspåsarna och gammal ölburk. Ja, man upphör aldrig att förvånas. Hittade du det i trädgården? Ja, visst. Alltså, jag skulle polisanmäla det. Om man kunde vara säker på att det inte är polisen som har lagt dit det. Jag har poserat för någon idiotisk tavla idag. Jag var tvungen att stå på huvudet i en stol i över 2 timmar. Hela ryggen är ju fullständigt förstörd. Nej, jag måste få någonting här. Jag kommer aldrig att sätta min fot i det där huset mer. Vänta. Va? Hjälp. Ja, försiktigt. Så, och så. Ja. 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 Ja, jag antar att det är det här som återstår efter 37 års äktenskap. Man gnider in varandra med smärtstillande medel. Många ställen att gnida på. Vad fan tror du att du håller på med? Står du och du, i 10 dagar har vi begärt att ni ska komma hit och göra någonting. Under 10 dagars tid har vi... 10 dagar! Och ingenting har hänt. Varför kommer ni nu på natten plötsligt? Går det inte bra att arbeta dagtid? Det ska väl inte synas. Men ni har kommit till ärliga människor. Jag och min lilla mjuka fru är ärliga människor. Och jag kommer icke att finna mig igen. Betala någon som helst räkningar. Vi ska ha skadestånd för att ni har kommit så här sen. Jag har förlorat mitt umgänge. Massor med arbetstillfällen. Jag har inte några möjligheter att arbeta igen de här pengarna som jag har förlorat på. Att telefonen inte har fungerat. Den piper och piper och piper som något kastrerat mårddjur.